Så, vi är tillbaka och idag så står vi i Bollnäs. Och vad händer i Bollnäs? Ja, Anton! Kom då! Är det bra eller? Mannen som kommer skapa underverk idag. Ja, vi får se. Ja, det kommer bli helt sjukt. Nu har vi allt på plats. Truls, Erik, jag. Och kolla det här, anläggningen. Det kommer bli legendariskt. Regnar det nu? Ja, det regnar. Nej! Nej. Men det gör ingenting, det gör ingenting. Jag har två, Anton du ska få en present, ja. Så Anton och Trull ska få. Va? Nej. Här är Anton. Va? Va? Och Trull. Nej, kan ni gissa? Okej. Okay. Jag har ingen aning vad det är, men det är någon ljud. Oj! Nej! Ho ho ho! Schyssta! Ja, nu, jag känner på mig en gång. Gud vad snygg den vita var också. Ja, herregud. Jag älskar den här. Benlita färgen. Ja, det där, me like. Kolla! Men den är... Vilka färger snygga. Kommentera, gilla och kommentera. Truls eller Anton? Truls... Åh, Anton, nu ska vi köra så. Nu kör vi, går det bra om jag kör den här? Ja. Ja, nu kör vi! Så Anton, vad är det som händer här nu? Om du, de som inte har sett tidigare filmer. Ja, idag så ska vi göra en show som aldrig har gjorts förut. Det är då en freestyle show med skidor och cross, helikoptrar och paragliders. Oh, helikoptrar också? Jajamän! Vi startar där borta, ja. Här. Och sen så kommer vi åka in så här. Hoppa över där. Det kommer bli sjukt. En halvtimme av det sjukaste som jag kan skapa. Jag har ingen mer fantasi längre. Så att det här blir bra. Give me five för det, Anton. Tack. Och Erik, jag har en present till dig. Va? Nej. Jo. En ny hjälm. Med skata stickers på. Tack så mycket. Åh jävlar vad skön den var. Kolla, så här ser det ut med skata stickerserna på. Riktigt snyggt. Ja, det är snyggt. Om ni vill köpa de här snygga stickerserna så är det bara att skriva på oss på Instagram. Skata Sweden. Skata Sweden. Hur känns det då, Erik? Det är lite jobbigt. Och liksom, om det regnar då får vi sämre fart. Sist hade vi is och då åkte vi svinfort. Men det är ingen träning nu så det är bara game on direkt klockan 3. Så det är lite läskigt. Det är bara att man ska komma över det dödsgapet. Ja, vem kör först då? Anton. Ja, det är ganska skönt att slippa det. Så jag får se om vi kan ta i. Vi kommer där. Jag skulle få åka den. Men jag får inte. Du har åkt helikopter väl? Ja. Ja, du har åkt ambulanshelikopter! Vänta, nej, det var inte... Nej, jo! Jo, bilden! Bilden på förra filmen! Där var det! Så, vilka har vi här tror jag? Thomas och Malin heter det. Jävlar vad läskigt! Jävlar! Hur fan vågar du stå? Jag vill inte vara här! Usch, verkligen! Thomas och Malin är lite mer fansen oss, Erik. Nej, de är inte mer fans. Tror du det är deras fans? Alla skatafans, ni måste ju vara här! Där står de och vinkar till deras fans som vinkade tillbaka precis. De är rätt många. Vad är alla våra skator? Det finns några. Det är två stycken som har skrivit till mig. Ja, jag hade faktiskt några som kom fram nu. Så det är några av dem. Ja, det var det. Ja. Vi peppade. Nice. Är ni riktigt taggade eller? Mm. Fan vad kul. Jag som kickkung alltså. Okej, om vi har andra då är det ju kangaroos fel. Jag köper. Ja, kolla hur fucking stort det är. Man börjar, alltså. Det är ju högt blandningen där. Fan, jag hade också varit med. Ja, såklart. Nästa gång. Jag har alltså varit i Marocko, så det är därför jag inte är med. Liksom när solen går upp. Som det här, eller? Och liksom hela vin. Så Erik har varit här och tränat på det här, så kommer jag direkt hit och filma istället för att vara med. Det är så sjukt att Anton har dragit ihop det här. Alltså, det är... Ge Anton en stor tumme upp, för ni tycker det här är coolt också. Börjar det bli dags att köra igång, så tycker vi... Du har frågat Erik lite vad han känner. Tja! Det är mycket folk här alltså. Jag är så peppad nu. Alltså vi har världens bästa team. Och det här är bara början. Det är lite nervös faktiskt. Jag är redo nu! Ska vi köra nu? Nu är det dags för Anton att köra. Han kör första upp här. Vilken grej. Nu har de alltså värmt upp här, testat farten. Nu håller de på att göra high five här. Nu är det alltså tävling mellan motocross och
skidåkare. Och jag är ju såklart på Anton och Erik. Så får vi se vad som händer. Är ni som man eller? Nej, jag vet inte! Det låter sjukt jämnt. Denna. Skita! Verkligen. Det verkar som att de tyckte det var bra. Snygga till oss. Ser du? Erik, får jag se din snygga till oss? Ja, men ser du den där? Är den bra eller? Ja, jag tycker det. Anton, har du en snygga till oss då? Jag vet inte, är det med då? Ja, jag ser det. Ja, men den är godkänd. Nice. Ja, är ni beredda då? Åh jävlar! Backa, backa, backa! Åh, backa! Backa! Vi får se vårt mansion här, Truls. Det är här vi har sovit dagarna. Välkommen ner. Här hela crewet sover. Sex killar i sex stycken. Tre våningssängar blir det ju. Kangaroo. Ligger och sover. Matchen bakom oss. Ja, man ser inte så mycket. Nej, men vi ser honom glada. Åh, fy fan vad det luktar här inne i Kangaroo. Ja, det luktar riktigt illa. Men det är tur att jag täpper näsan. Ja, det är fan. Jag tror jag går ut. Är det hot eller? Kolla här! 3, 2, 1! Oh shit! Såg ni hur halt det var eller? Det är lite läskigt faktiskt att köra. Är det halt eller? Det är blött här i Åre. Ja, jag är trött. Kommentera vad du tycker om Erik och Antons show. Ja, det tycker jag. Och sen så ses vi i nästa film. För nu är vi på Åre. Nu kommer skidvloggarna. Nu kommer skidvloggarna. Det här är spännande. Jag är jättetaggad. Och jag vet att Erik är taggad också. Så vi ses i nästa film. Kära alla stoppor. Kära alla.